Här är allt du ska tänka på om det är första gången du tvättar din bil själv i en tvätthall. Det första du ska tänka på är att när du kör till en tvätthall så kommer troligtvis motorn vara helt varm. Det här innebär att motorhuven kommer vara varm, även fälgar och bromsar kan vara lite varmare, vilket gör att kemet du applicerar kan torka in snabbare. Och för att motverka det här så kan du spola av huven och de utsatta delarna med kallt vatten först. Men eftersom motorn fortfarande är varm och kommer vara det ett tag så kommer det fortfarande värma upp huven under tvättens gång. Nästa steg är produkterna. Här är alla produkter vi kommer använda för att få den här bilen helt ren. Men det första steget är att använda avfettning och då är det de här tre vi ska använda och nu ska jag visa vad de gör. Den första produkten heter Dissolve och det här är en kallavfettning som vi lägger upp till dörrhandtagen i höjd. Och den här tar all petroleumbaserad smuts, alltså asfaltsprickar, oljestänk och så vidare. Produkt nummer 2 heter Relieve och det här är en flygrostborttagare och fälgrengöring. Och ett tips med den här produkten är att backa bak ett steg när ni ska applicera så får ni bättre spridning på produkten så går det åt lite mindre. Men den här löser upp all bromsdamm och flygrost och som ni ser blir den lila när den reagerar. Och vill man vara på den säkra sidan kan man spola av bilen mellan varje kemsteg så behöver man inte vara orolig för att kemet hinner torka in. Annars om man vill lägga dem på varann så är ordningen följande. Kallavfettning, flygrostborttagare, alkalisk avfettning. Nu applicerar vi extracten, vår alkaliska avfettning som tar all organisk smuts och den här lägger vi över hela bilen. Låt avfettningen verka ett par minuter utan att torka in och sen är det bara att spola av nerifrån och upp. Och bortsett från vintern så behöver man ju inte använda kallavfettning på lacken varje tvätt utan ni kan alltid kika innan om det behövs. Nästa steg är schamponeringen. Vi använder vår Purify shampoo. Det här är ett glansschampo och blandningsförhållandet på det här är 1 till 2000. 100 tvättar en sån här. Och när vi schamponerar är det viktigt att vi börjar högst upp på bilen. Det är för att här är det oftast renast och sen avslutar vi med delarna längst ner. Och så schamponerar vi med raka drag. Och som ni ser använder vi en sån här mikrofiberhandske. Man kan också tvätta med en vanlig tvättsvamp men se till att den är ren. Det finns en tendens att det fastnar smuts i svampen som man sen bara repar upp hela bilen. Självklart kan det ju fastna smuts i en sån här mikrofiberhandske också. Men här har du långa strån som kapsulerar in det och minimerar risken för repor. Och nu det sista kemsteget innan vi är helt klara med tvätten är att applicera ett lackskydd. Vi har ju massa olika men det här är vårt absolut lättaste lackskydd att använda. Det heter Amplify Wet Coat och den här appliceras när lacken är helt blöt efter man schamponerat. Då duschar ni bara ut produkten på panelen så här på hela bilen. Och när ni har gjort det så blåser ni av bilen med vatten. Och då är ni klara. Och nu till det absolut sista steget av tvätten och också en av de viktigaste för att man ska få resultat för det här arbetet man har gjort. Och det är att torka av bilen. Och anledningen till varför det här är viktigt är delvis för att vattnet som nu ligger kvar, om det får torka in i solen så kan det bli vattenprickar. Men också för att när man har lagt ett keramiskt spraylackskydd som Amplify på blöt bil så kan det ligga kvar lite rester som man inte fick bort när man spolade och då får man bort det med torkduken istället. Och ni ser hur lätt det är att torka av bilen nu.